Skeletor The Man System och Reel 2021. Ariel, kung Trito kommer inte att gilla detta. Sakta i backen. Inga dumheter ombord på min skuta, pojk. Det här ser ut som dubbeltruppel. Det har tyvärr blivit ändrade planer, gamle vän. Vi kan sitta tillsammans, se en film och inte prata. Tallahassee, Florida, Washington DC, Santa Fe, New Mexico, Nashville, Tennessee. Jag äter spenaten och slickar rent foten. Här kommer Karl Alvareborg. Oljekan innan då, Grimlock, få bort nillet från mitt ansikte. Jag kommer hem så fort vi har sparkat Megatrons bak rätt över galaxen. En bild jag fick, inget dig förbegick. Vinnaren får leda Predacons och förloraren ska bli tillintetgjord.